God morgon och välkommen. God morgon. Ja. De är fantastiska. Vilken extra energi det måste vara. Ja, det är verkligen. Hörrni, tack så jättemycket. Ni är bäst. Ni är bäst. Grymma. De är fantastiska. Hur mår du, Tusse? Jag mår fint tack. Vad härligt. Hur mår du? Jag mår jättebra också. Härligt. Direkt från klimatkonserten igår i Kungshamn. Exakt. Hur var det då? Det var så mäktigt. Alltså, på det sättet? Nej, men det är något som händer när ungdomar samlas. Och det är en enad fråga. Och man ser hur viktigt det är. Och man ser hur engagerade alla är. Och med Greta Thunberg liksom som leder. Alltså det var mäktigt att vara med om. Verkligen. Och det är ju lite temat för den här nya låten. Jo, men det är det. Berätta. Jo, men så här. Det pratas som tur om nu mycket om psykisk ohälsa. Och det är jag så tacksam för det har känts förut som att det har varit lite tabubelagt att prata om sin smärta. Och egentligen vilken ålder som helst. Men som ung så pratade man liksom inte om hur man mådde egentligen. Och det har jag känt är liksom en återkommande grej i Sverige. Att man möts och så säger man, hur mår du? Och så säger man, bra. Vare sig det är bra eller inte. Vilket är lite, ja, det kan vara jobbigt att man inte får liksom tala. Man får liksom inte prata med dem, vilket är tråkigt. Ja, verkligen. Och ibland så kanske det är för att man inte vet riktigt hur ens svar kommer tas emot. Exakt. Men också ibland så handlar det, när man är ung, om att liksom bara klara sig genom dagen. Ja, men exakt. Och inte vara till någon... Man vill liksom inte vara någons problem och man vill inte dela med sig av sina problem. Men nu känns det som att det känns som att det är mer accepterat att vara mer öppen om att tala ut om hur man mår egentligen. Men du verkligen brinner för det här. Du har ett jätteengagemang för barn och unga specifikt. Ny ambassadör för Sverige, för UNHCR. Stort grattis. Tack så mycket, det är fantastiskt. De var ju lite av skyddsänglar även för dig när du växte upp. Och jag tror det är det som någonstans, det rotar sig i att jag kände inte att jag var alltid trygg i skolan. Men hemma har det alltid varit osäkert. Jag kände aldrig att när jag var liten då, att jag på något sätt hörde hemma någonstans. Så jag tror att jag var tvungen att växa upp för snabbt. Jag var tvungen att ta mer ansvar. Så att kunna på något sätt bidra till att barn får mindre att tänka på och bara känna att de kan ha kul utan att någonting bekymrar dem. Det brinner jag starkt för. Och denna erfarenheten vill du såklart ta med dig nu in i det här uppdraget. Ja, det är ett fantastiskt uppdrag. Vad kommer din roll bli? Liksom? Min roll för UNHCR, Sverige för UNHCR kommer vara att belysa alla problem och alla frågor gällande flyktingar och verkligen prata om hur det är där ute. Och med hjälp av min konst, min musik, så ska jag försöka lyfta de här problemen och se till att folk samlar in pengar till de som behöver det mest. Och vilken kanal nu då för det engagemanget med den här låten som du beskriver som en kampsång. På vilket sätt? Men jag känner att den här låten handlar väldigt mycket om att hitta sig själv. För det är när man har hittat sig själv som man... Eller det handlar om att försöka hitta sig själv och försöka vara sig själv fullt ut. Jag tror att när man försöker vara någon annan, då är allting liksom... Då är allt mycket svårare. Så när man försöker vara sig själv till det fullo, det är då man kan liksom ta tag i allt annat. Så det börjar någonstans hos en själv. Så låten handlar väldigt mycket om att vi alla försöker hitta oss själva och försöker att hantera psykisk ohälsa. Det är rasism, det är sexism, det är pandemi och klimatfrågor och miljöångest man går runt med. Och allt däremellan. Så den här låten för mig är en kampsång för att bara fortsätta kämpa. Jag tycker att man ska inte ge upp, utan det är värt att leva. Det är värt att liksom fortsätta kämpa. Och man kan riktigt ta på den här gemenskapen som du vill förmedla. Att vi alla jobbar för samma sak där. Och jag tänker också att det är ju en riktigt värdig uppföljare till Voices. För det var ganska svårt att bestämma väg efter den. Det var väldigt svårt. Jag måste säga att det svåraste var väl att nu är det min musik som kommer komma i fokus. Det är liksom mina ord. Det är liksom jag som har suttit med penna och papper och försökt liksom skriva ner vad jag tänker och vill liksom förmedla. Så det var ju utmaningen. Att jag har ju skrivit låtar sedan jag var 13, men jag har aldrig släppt någonting som jag har skrivit. Så det här blir första och det är svinläskigt. Hur kommer folk ta emot det? Vad kommer de tycka? Men det har varit bara positiv kritik, hittills positiv liksom, mottagelse.
Men jag vet också att du har ju inte bara suttit hemma och skrivit musik. Nej. Du har hunnit skådespela också. Ja. Ikväll så är det nämligen premiär för nya säsongen av Solsidan. Ja. Där du faktiskt har en roll. En roll. Och den... Ja, precis. Vi ska kolla på ett klipp nu. En pytteliten roll måste jag addera. Jag ska bara förklara vad vi kommer in. Vi kommer in i handlingen. Det är alltså Fredde som ska ta med sig barnen till förorten för att visa dem att man inte ska ha fördomar om de som bor där och tro att alla är gängkriminella rånare. Och sen händer det här. Kanonlunch, va, Viktor? Vad säger du? Du inte vända på. Jo, vänta! Men, in i bilen! In i bilen! In i bilen! Vänta! Nej! In i bilen! Jag bara säger att jag har en larmknapp här och när jag trycker på den då kopplar bilen upp sig automatiskt till larmtjänst. Din jacka! Din jacka! Tagga ner, det är inget rån det här. Nej, det vet du väl. Vad snackar du om larm för då? Du ska inte strita. Din jacka då? Nej. Din jacka! Underbart. Ja, det är fantastiskt. Alltså jag måste säga det, när jag fick samtalet, eller jag fick frågan, då satt jag i skolmatsalen när jag gick i skolan, det var i våras. Så jag gick i 3:an då. Sitter jag i skolmatsalen och så svarade jag ja. Och jag fick inte berätta för någon. Så det mina polare skulle tycka var jättekul, och liksom, men jag fick inte berätta för någon living soul tills nu. Liksom. Så du bara började bli skrattad där och så kunde du inte förklara varför? Ja, men exakt. Eller jag började skrika. Jag var så här, fan vad coolt. Man har ju följt serien som man var liten. Alla bara, det var Tusse. Ja, men exakt. Men det var sjukt om ni visar hela scenen. Ja, nej, men det var ju faktiskt så här att vi har ju Felix Herngren som kommer hit. Så Nej, vi kul. frågade Felix om lov helt enkelt. Och därför fick vi visa det här klippet. Härligt. Men det är ju betydligt mer än så. Men vad tyckte du om skådespelare då? Det var fantastiskt. Och i den här rollen så spelar jag faktiskt mig själv. Och det var en liten utmaning att spela sig själv. För man tror ju att då börjar man tänka på allt man gör. Man bara så här, brukar jag dra i håret? Liksom. Så jag fick be om tips av mina skådeskompisar. Och det gick bra. Ja. Men också så här, jag tackade ja mest för det är en skitkul grej. Men också en härlig scen där man får liksom... det väcker tankar. Aha. Men fick du träffa hela gänget där då? De som är i scenen fick jag träffa, men inte... Men sen har jag träffat Felix på andra liksom, sammanhang. Hur är de då? De är fantastiska, de är jättegulliga. Så för Fredde, vet du Johan Rheborg? Ja, Johan. Han spelar ju Fredde som ska vara så här jobbig och inte... Liksom, han kan ju ingenting. Han är väldigt fördomsfull och så. Ja. Men sen är han så himla trevlig i verkligheten. Så det var härligt. Det är han verkligen. Ja. Kan du tänka dig att göra mer utav den här? Ja, men det kan jag tänka. Det var jättekul verkligen. Så men jag får bara... Det är väldigt svårt. Jag har en kompis, Edvin Ryding, som faktiskt var här för några veckor sedan. Young Royals. Exakt. Ja. Och jag ser ju upp till honom så mycket, för han är så jäkla duktig på att liksom porträttera en karaktär. Och det är mycket svårare än vad det ser ut att vara. Liksom. Alla grejer man tänker på, som det här och så här och så här, hur man pratar, hur man går, allt däremellan. Det gjorde det riktigt bra, Tusse. Så kul att ha det här. Vad händer framöver nu nästa? Nu är det den här låten som gäller. Den här låten, jag kommer bara... album kanske? Det vågar jag inte lova. Men vi kommer åka runt och spela Grow och Voices och allt däremellan. I hela landet ett tag. Och sen har jag faktiskt en liten jullåt som jag ser jättemycket fram emot. Nej, vad kul! Och som, det är det bästa jag har skrivit. Så det ska bli jättekul att släppa. Nej, men vad roligt. När kommer den då? När släpps den? Jag vet inte vad jag får säga det, men jag säger det. 12 november. Kommer du tillbaka då och spela den? Jag hoppas det. Premiär Nyhetsmorgon kanske? Kanske det. Vem vet? Tack snälla, Tusse. Tack själv. Underbart att ha dig här. Hälsa barnen igen och tacka så mycket. Det ska jag.